Hej och välkommen till den här videon. I den här videon så kommer jag prata om hur man kan andas på olika sätt. Och det här är bara en första i en serie av olika video om olika sätt att andas, olika andningstekniker som har använts under många tusen år för att man har observerat hur andas djur i olika situationer, hur andas människor i olika situationer när de uppnår de önskade resultat som de vill uppnå. Och de flesta människor som jag möter, de är inte så uppmärksamma på sin andning. Inte annat än att de märker ibland att de andas för snabbt eller att de håller andan. Men det är inte så många som verkligen till vardags är uppmärksamma på sin andning. Och andningen är ett sånt fundamentalt verktyg som vi kan använda, eftersom att syresätta kroppens alla celler är ju en av de viktigaste bitarna. Och det är därför också läggs mycket fokus på just andningen och olika andningstekniker. Så bara lägg märke till just nu hur du andas. Just nu när du lyssnar till mig, hur andas du? Och då menar jag, andas du in genom näsan? Andas du in genom munnen? Andas du ut genom näsan? Andas du ut genom munnen? Och det här kommer jag prata mer om i andra video, just vad är effekten utav när vi andas in genom näsan, ut genom munnen, in genom munnen, ut genom näsan, in genom munnen, ut genom munnen, in genom näsan och ut genom näsan och så vidare. För det har olika effekter när vi gör det här. Och det kommer du få lära dig mer om. Men just nu bara observera vilket sätt är du andas på just nu. Och är det så du brukar andas? Känner du igen att ja, men det är så här jag brukar andas? Väldigt många människor andas in och ut genom näsan. Eller in genom näsan och ut genom munnen. Och den här första biten vi kommer träna på, det är just att andas in genom näsan och ut genom munnen. Den andra biten jag vill att du ska uppmärksamma just nu när jag tittar på och känner efter hur du andas, det är det som så när du andas att kommer andningen här uppe? Tänk dig att det är som att andningen är som tre blåsbälgar. Den ena blåsbälgen så att säga sitter här uppe högst upp på bröstet, toppandningsdelen, och sen har vi en annan blåsbälg här vid solarplexus. Och den tredje som är huvudmotorn är här nere vid magen. Så bara lägg märke till vilken av de här tre delarna är du andas med. Är alla tre engagerade eller är det en som du använder först och främst där? Så du bara observerar och lägger märke till vad du lägger märke till. Och precis som innan, det du nu lägger märke till, är det så som du brukar andas? Är det så du brukar andas? Så den här videon kommer vi fokusera just på, som sa, att andas in genom näsan och ut genom munnen och att träna upp förmågan att andas lika så lätt i alla tre områdena. Som en viktig bit, och du kommer få använda dina händer för det här också. Och dessutom så kommer du för den här videon få lära dig så att säga det vi kallar normal andning. Och i en senare video kommer vi prata om omvänd andning och vikten utav den. Det som också kallas reverserad andning och vikten utav den. Men den andningen kommer vi fokusera i den här videon på vad vi kallar normal andning. Och att lika lätt andas i alla tre områdena. Så du bara lägger märke till vilket område du andas just nu. Och det är så som så att motorn ska vara att vi andas ner i magen. Men väldigt, väldigt många människor när de är stressade så blir det en toppandning. Man märker att man blir spänd i axlarna och nacken. Man drar upp dem när man andas. Så man sitter och andas här uppe. Och det ska vi bara göra när vi springer efter bussen. Eller när vi jagar efter vårt barn som håller på att springa iväg. Eller vad det nu må vara. Så när vi är uppe i varv och behöver mer energi. Då ska den här tredje blåsbälgen så att säga engageras mer. Men annars ska den vara väldigt lite engagerad. Den ska vara som en trestegsraket. Där vi andas först och främst med magen. Sen vid solarplexus och som tredje bit här uppe, högt upp över hjärtat där. Så för att då göra det väldigt enkelt att just träna upp det här, så ska vi ta och använda våra händer. Men innan vi gör det så ska vi också hitta ett tempo som är naturligt. Så den tredje biten du ska observera, det är vilket tempo andas du med just nu. Så bara lägg märke till hur du andas och räkna din inandning. Hur många sekunder tar det när du andas in? Och hur många sekunder tar det när du andas ut? Och har du några pauser i slutet av inandningen och utandningen? Eller går du direkt på? Så du bara räknar ditt andetag.
Och tempot på andningen, det är en sån essentiell nyckel som vi kan också använda för att se hur uppskruvat är vårt system. För de flesta människor så andas de långt mycket snabbare. Alltså, tomgången är mycket mer uppskruvad än vad den behöver vara. Så det är väldigt, väldigt vanligt att människor andas när de kommer till mig 12, 14, 16, 20 andetag per minut. Det är långt mycket snabbare än vad vi ska andas. När vi är verkligen lugna och avslappnade i ett skönt viloläge, det är vi vår källa och återhämtar oss och har riktigt well, då andas vi ungefär 6 andetag per sekund. Det vill säga att fullt andetag är att du andas, ursäkta mig, du tar 10 sekunder är ett fullt andetag, så det blir 6 andetag per minut. Och det här då, att andas en hel andningscykel med inandning och utandning under 10 sekunder, det hjälper till att få dig ner i varv. Och just den här 10 sekunder hjälper också, som vi kommer prata mer om, vi har hört när vi pratar om hjärnan, att försätta hjärnan i ett tillstånd som kallas alfa-aktivitet, där vi är mycket i återhämtning. Så när man observerar människor som mediterar, är i lugn och ro, så är det ett andningstempo där det är just 6 andetag per minut. Och till och med långsammare, 4 andetag per minut, och till och med ännu långsammare när man är riktigt djup vila. Men vi ska fokusera på den här första biten med 6 andetag per minut när vi gör de här övningarna. Och du kommer få lära dig 2 olika rytmer som leder till att du andas, så att säga, ett fullt andetag på 10 sekunder. Så nu när du har observerat din egen andning, hur lång tid den tar ett fullt andetag, så ska du då få träna att andas först in genom näsan och räkna till 5. Och andas ut genom munnen och räkna till 5. Och tänk på att precis till att du andas in, som jag sa, med magen först, sen solar plexus, och sen lite grann högst upp. Så 5 sekunder du andas in genom näsan och 5 sekunder du andas ut genom munnen. Gör det här några gånger och lägg märke till hur det känns det. Att hitta det här tempot. Och för de flesta människor när jag lär ut det här, så är det som så att de flesta märker att det känns inte så naturligt. Så en viktig bit är ju att det här blir en naturlig del utav din andning. Så när du märker att du känner att det här känns lite jobbigt, så kan du givetvis avbryta det och andas som du vill en liten stund där. För det gäller att komma in i det här naturliga andningstempot där du andas 5 sekunder in, 5 sekunder ut, och det känns helt naturligt. Och träna på det här varje dag. Och det här är ett balanserande andetag, när vi andas in lika länge som vi andas ut. Nästa lilla bit som du kommer få lära dig, det är att träna på, om du är upp i varv, att andas in 3 sekunder och ta en liten paus. In genom näsan och sen så andas du ut långsamt, dubbelt så länge. Du andas ut 6 sekunder och sen en liten paus. Så återigen, blir fulla andetaget tar 10 sekunder. Dock så är inandningen hälften ut av utandningen, så 3 sekunder för inandning och 6 sekunder ut för utandning. Och de här små pauserna också gör att systemet återhämtar sig mer. Så när man är uppe i varv, så gäller det att komma ner i varv. Och då är det väldigt effektivt att förlänga vår utandning, så att utandningen blir längre. Och att utandningen är verkligen genom munnen, och lite grann att du trycker utandningen ner, så att magen, när du andas, så trycker du ner andningen i magen där. Det här hjälper till att återhämta sig och komma ner i varv. Jag kommer prata mer om det här i kommande video också. Så nästa bit att lägga till det här, det är att använda dina händer. Så ta nu dina händer, du tar en handflata ovanpå den andra, och så lägger du händerna på naveln. Så ena handflatan mitt på naveln och den andra handen precis ovanför. Och verkligen inte spreta med händerna, utan verkligen håller rakt över. Och så andas du in genom näsan. Och nu andas du in 5 sekunder. Och så andas du ut genom munnen 5 sekunder. Och du ska då märka att när du andas in, så putar du ut med magen.
Så du blåser ut magen som en blåsbälg så mycket du kan för att få in luften. Och du andas ut genom munnen 5 sekunder genom att du drar in magen. Och de andra två områdena ska vara helt stilla. Så du fokuserar din andning på att träna upp här nere. Så du andas in genom näsan. Och du andas ut genom munnen. Och det räcker med 3-4 andetag så här. Och sen så flyttar du över händerna till solarplexus. Och nu gäller det att hålla den här blåsbälgen och över blåsbälgen helt stilla. Så att genom att ha händerna på så blir vi mer uppmärksamma på vår andning. Så och var andningen är och var den inte är. Och nu gör du samma sak här. Du andas in genom näsan och putar ut med det här området. Så genom att expandera under dina händer så får du in luft. Och sen genom att dra in det här området så andas du ut. Andas in 5 sekunder, puta med det här området. Och du andas ut genom munnen och drar in det här området. Och lägg märke till om du kan hålla de andra två områdena, naveln över hjärtat, stilla. Eller om det är så att du måste så att säga att de andra områdena används. Så du andas in långsamt. 5 sekunder. Och andas ut långsamt 5 sekunder. Och fokuset är under dina händer i solarplexus. När du har gjort det en 3-4 andetag så flyttar du upp dina händer precis ovanför hjärtat, högst upp på bröstbenet sätter du händerna och armbågarna är nere så att inte axlarna åker upp där. Så du håller verkligen handflata på handflata högst upp på bröstbenet och så andas du in genom näsan och du andas ut genom munnen. Och nu är det precis bara under dina händer så du expanderar under dina händer så långt du kan. Och du drar in det här området när du andas ut genom munnen. 3-4 andetag. Och lägg märke om du kan hålla de två andra områdena stilla. Så det är bara fokus på det här området när du andas. Vi tar det en gång till här. Så vad har du märkt när du gjorde det här? För de allra flesta människor så finner de att det ena området är mycket lättare än de andra områdena. Och det är ett annat område som är mycket svårare, trögare, stummare, svårare att vara i kontakt med. Och då är det som så här att det här kan skifta beroende på vilken hållning du har. Nu visar det här sittande. Alla bästa som du kommer att se i en annan video är när man gör det här liggandes på rygg med böjda ben som kommer att demonstrera också och gå igenom det här lite mer. Du kommer få lära dig mer om det här i kommande video. Men det här är en liten introduktion till några olika sätt att andas där. Och när du börjar göra det här så rekommenderar jag att ta några minuter på morgon och kväll eller när du känner dig upp i varv och lägg händerna över de här områdena. Och jag kommer berätta mer om det, men bara kort så är det så att de här tre områdena det är så att säga centra för våra lugn och ro. Nervsystemet. Så de här komplexa, de här centrarna, när vi lägger händerna över dem och kan fokusera vår andning, vår medvetenhet, vår energi in i de här tre områdena, så skapar det mer lugn och ro i oss. Och du kommer också in i din kropp mer. Så jag kommer berätta mer om det här i kommande video. Just de här övningarna hämtar från något som heter somatorespiratorisk integrering. Att med kroppen, soma, respiration, andningen, få till en integrering utav oss själva där vi kommer samman i oss själva, knopp och kropp. För väldigt många människor när vi stressar så är vi väldigt splittrade och vi känner oss inte riktigt i våra kroppar. Så det är ett väldigt enkelt sätt. Och så, ja, du kommer få lära dig mer i kommande video, men börja med de här bitarna. Och också det att om du inte lägger händerna på när du sitter på tunnelbanan, när du sitter på ett möte, när du jobbar, när som helst, gör då som så att också att vill du gå ner i varv, börja räkna dina andetag. Och behöver du gå ner i varv som sagt var repetition, så andas in 3 sekunder, liten paus, andas ut genom munnen och räkna till 6, en liten paus.
och gör det här under några minuter, minst 10 andetag som de brukar säga, och lägg märke till vad som händer med dig. Så det här var en kort introduktion till lite om andning, och du kommer få lära dig mycket mer specifikt där jag går igenom en andningsteknik i taget i kommande video där. Så hoppas du får lära dig någonting, och som sagt, repetition är all inlärningsmoder, och det andra sättet att lära sig är att lära vidare. Så lär det här vidare till någon som har lärt den här videon, och se vad som då du lär dig genom att repetera det här och lära vidare till någon annan. Så lycka till och tack för nu.